Historien är full av visioner, drömmar om frihet och fred. Så många revolutioner och strider mot överhet. Jag vill lära alla godhetens ledord. Jag vill lära allt om rätt och fel. Generationer av visdom, ändå så blir det fel. Vi har system för att dela på kakan och löften om en rättvis del. Ändå blir det alltid för lite för den som bakar och knådar all deg. För det är de som delar på makten och har brödkniven i sin hand som delar ivrigt på kakan och väljer i första hand. En annan tid, doktriner om folkets rätt. Men när Ragnar ska skiljas från vetet väger rättvisan jävligt lätt. För man håller om sina om ryggen och krattar sin egen gång. Konflikter fyller i hålrum där visionerna förstå vår egen del. Att det är i våra huvuden det är fel. Visionärerna smider systemen. Det är vi som är deras härd. Vi måste alla vara glöden om vårt mål.